Nu gör vi ju extremt fort här bara för vi är duktiga på att söka. Men det här kan vara bra för att få ta lite längre tid. Jag vet inte, eller ska man lära? Jag tror inte att det tar så lång tid för eleverna klart att göra så här. Elever. Mm. Inte alla. Nej. Långt ifrån alla, men en del. Men ska man modella fram ett beteende som ser ut så här? Det tycker ni? Mm, det är bra. Det är bra. För det är ju ändå så här man borde använda de sökfunktioner som finns för att öka på. Men det betyder någonstans att elever blir duktiga på att bara läsa det här. Det här kommer inte läsa. Det är det som kommer att hända. Det är det som redan har hänt liksom, på universiteten också. Så. Men det vi är ju redan det semantiska minnet. Frågan är då liksom, den semantiska väntan. Är vi nöjda med det här? Eller hur gör vi för att fördjupa? Men då måste man göra andra saker för att fördjupa en texter. Ja, vi måste göra det. Det måste komplettera. Mm. Det, måste bara det här blir ganska ytskikt. Alltså. Men om... det är också en kunskap att kunna göra det här. Men man måste veta, man måste liksom kritiskt själv förhålla sig till det och förstå att jag måste läsa texter på ett annat sätt för att fördjupa mer ämne. Mm. Och det måste vi vara skickliga på, så det är där pedagogiska skicklighet måste komma in. Man måste göra något vi måste här. Göra det här också. Vi måste göra det här måste också. Göra den andra delen. Mm. Och vi måste kunna modella det här sättet att göra, men även ett annat sätt att fördjupa sig i texter. Ja. Och frågan om man kan spinna här. Alltså, med ordet flyktingström till Botswana och Zimbabwe borde man kunna få fram ett bildmaterial. Så att om man då... eller film. Så att om man skriver flyktingström Botswana och 1990 så hittar man säkert någonting spännande där. Men sen kan man också trycka på knappen bilder. Det finns ingenting. Videor. Ingenting. Så här kan man ju då, måste man förfina från den här situationen här. För här fick man ändå någonting. Mm, du fick på, även på film där om din drömresa. Fanns det någonting där? Ja. Fast det var ju ett sånt här. Nej, men självklart. Men jag tänker så här, titta den där, Zambia, Botswana, Namibia. Den. Din drömresa inom räckhåll, står det. Mm. Victoria fallen och alltihopa. Titta på kartan och fundera över i relation till flyktingtillströmningen till Botswana. Och du pratar, här pratar man om våran drömresa. Ja, du, ja den liksom, klaschen. Krocken mellan det. Mm. Det är också en viktig sak att förhålla sig till och fundera över. Och priset 37 000 för att, där. För det som man kan känna är att man så lätt hamnar på villovägar från själva liksom ämnet. Ja. Men den här krocken emellan. Krocken är spännande om man kan lyfta upp det. Det är jättespännande om man klarar av att göra den. Men det här ställer ju bara extremt höga krav på läraren. Alltså. Inte extremt, men alltså ett uttorskande. Det är höga krav på läraren. Ja. Det ska vara höga krav på läraren. Ja, precis. Och det är häftigt att det är så. Men hur skulle ni göra för att hitta rätt där? Det finns ju med all sannolikhet något reportage på nätet som handlar om den här flyktingströmmen som var på 1990-talet. Det troligaste är att man måste gå på engelska. Jag skulle ju säga det. Ja. Och då får man så här... Vad heter flyktingström på engelska? Ja, får vi översätta det. Då får vi ta det. Hur gör man då? Då tar man... Google. Om vi går till översätt. Den här där uppe ju. Översätt. Här uppe? Nej. Där. Där. Översätt. Och så översätter vi från svenska då, va? Mm. Till engelska. Engelska har vi där, va? Översätt. Vi testar det. Vi kopierar den. Var det någonstans? Där mellan från svenska till engelska och kunna växla. Så. Ja, just, men jag vill ha in den här. Alltså jag vill få en sån för. Nej, jag tänkte in. Ja, just det. När du, jag är lite långsam. Det kanske krävs för sin bara att spela över into Botswana's refugees country to stream across the border something that the government must. Den ingen måste göra någonting. Den här är spännande. Den här är spännande. Här är man inne i något liksom som då kräver en ökad engelsk förmåga helt enkelt. Så här måste man, det här är ju 8-9 liksom, men det här är absolut möjligt att göra det. Och här kommer det också om de här om HIV/AIDS. Det kommer flera gånger. Mm. Om barn utan föräldrar, orphans. Vad heter det? Föräldralösa. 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 Ja, just det. På grund av de här
Man kan också, man kan bara titta på vad som händer när man tar video. Men det verkar inte finnas så mycket. Den här är president Obama meets with Botswana president. Men det är ju dagsaktuellt då. Så att, men trenden har ju vänt. Så om vi ska grötta ner oss i det här historiska skenet på 90-talet då, så är det ju mer... Vad skriver jag 1900, något annat än en siffra där uppe? Skriv där efter sökningen. Ja, just det. Här, 1990. Ja. Mm. Det kanske blir bättre. Fortfarande samma träff där. Men, och så går det till videor. Får det på video. Blir ingenting. Nej, det är samma. Så att kunskapen... Men, då har det ju hänt någonting också. Man får man titta perspektiv på nätet. 1990 fram till idag. Och vad som har hänt och vad som finns ute för information. Här är också någonting som... Edens förlorade. Mm. Här är också något spännande som man ska kunna titta på liksom. Men just att det var en flyktingström, om det nu är det bara förklaringen, är ju riktigt spännande. För det är ju inte så självklart. Och då kan man fråga sig, man skulle också... Elektriska stängsel vid... Ja, det också. Så de inte får mull och knall. Att man har det som anledningen. Ja. Hur tänkte de nu? Och sen framstår ju Botswana som ett demokratiskt land och Zimbabwe som en diktatur. De här står alltid mot varandra. Liksom. Och det där liksom konflikten mellan de två länderna, det är ju ingenting som vi har... Så högt upp i vårt medvetande. I Sverige ofta. Mm. Kanske. Så där, ja, men där, ungefär där kan vi sluta den här sessionen. Men jag menar, med en gapmind kan man ju faktiskt göra ganska spännande saker. Mm. Det skulle vara intressant att se Sveriges utveckling. Är det en linjär linje? Det finns ju den här klassiska Rosling-videon, den är ju om Sverige. Jag som har varit med så länge, Chris. Du menar, jag som är så gammal, jag kan säga att det stämmer. Vi kan tala om gipparna. Ja, vi kan börja på 1949, ska vi titta på. Den här heter Health Money and Sex in Sweden. Den är så här, den är känd verkligen. Den har, då... Jag tror det var den du visade mig allra först. Ja, den har vi tittat på. Gapcast number one deals with health, money and sexual rights in Sweden. In 6 minutes... I will show you 300 years of development in Sweden and I will compare it with the situation in the rest of the world. I will use this diagram here. On this axis I have life expectancy, the length of life. It may be only 30 years, it may be 50 years, it may be 70 years, you know. And on this axis down here I will show the income per person in year, from less than $1,000 to up to $20,000. First question is, what is the average income in the world today? How much do the average person earn? $7,500. And the average life expectancy in the world is 68 years. But you know that the world is very unequal. There are big differences between the countries. There are almost 200 countries. So let me split the world. Där får ni titta på sen. Det här är lite roligt för min pappa, han har kvar sina, vad han tjänade på 50-talet. No. Då har jag sett i pärmen, han är inte klok så jag ska spara sånt här. Det är roligt att ha, säger han. Och han är 88 år. Och det handlade tror jag om 140 kronor i månaden eller något. Ja. Kolla här nu, titta här, det här är lite jobbigt måste jag säga. Alltså. Ni, ser ni vad det är som är jobbigt här? Ja, allt är som där. Ja, sex. Men då måste du ha ställt ner de här. Det här är inte nyttigt att lära sig förhållande. Säkerhets. Mm. Jag är alltid helt öppen. Jag kan inte liksom hålla på att spärra bort saker. Det problemet är det här ordet här. Ja, precis. Sex in Sweden. Ja. Men det här är viktigt att lära sig som ung idag och förhålla sig till. För det är bara att förhålla sig till. Vi kan inte liksom det går liksom inte att sålla. Alltså du säger att vi ska ha något filter. Men om vi filtrerar, då filtrerar vi också bort den här videon. Ja, men det här är en verklighet. Det kan man kunna testa om man ställer Google på normal säkerhetsnivå. Ja, vi kollar då. Hur gör man det då? Det är sökinställningar där, va? Men jag måste fråga nu. Nu blir jag så här. Varför ska man göra det? Safe search. Använd den där. Vi måste bara testa. Ja, okej. Okay. Varför ser vi hitta då Rosling överhuvudtaget? Kommer jag? Kan ni förklara för mig? Ja, jag fattar inte. Titta, då fick du en massa andra grejer. Get cast number one. Ja. Alltså jag tycker inte att det är så. Alltså, det här kan man ju liksom diskutera. Gå tillbaka och gör en gång till. Själva sökningen på Rosling. Nej, utan inställning. Ja, men jag vill kolla så att det verkligen inte...
den filtreras inte bort nu. Ja, du får en massa annat där istället. Du tog bort en och jag har medelfiltrering. Ja. Ja, jag vet inte hur jag ska förhålla mig till det. Alltså, jag kan ju uppleva liksom, att det skulle vara skönare om jag vill lära och vill få sjuorna att fokusera. Mm. Att skita i det där. Just då. Sen kan man göra det vid ett annat tillfälle. Men har man möjlighet att ta bort det, då kanske man ska ta bort det. Ja. Jag vet inte. Det är liksom... Alltså, jag tror vid andra tillfällen så måste man också få lära sig kanske hur man gör det du gör nu då. Att man modellar det. Och visa, men också att lära sig förhålla sig till, för de hittar det här ändå. Sen kanske inte det är rätt under lektion i skolan. Alltså, nej, det är det jag menar, liksom, för det blir ju liksom så knäpp. Men jag tror ändå att den här värdegrundsfrågan om information idag, att lära sig förhålla sig till, alla apparater lära sig förhålla sig till det. Jo, men samtidigt så tror jag liksom inte att när vi gick i skolan, om det här hade kommit, då hade vi bara, men jag tror inte ungarna nästan tänker. Det är ju så här hela tiden. För de sitter ju framför en dator och de har ju inte lagt på några filter själv. Nej, för de ser ju så här. Det är det jag menar. Så att någonstans så här, att låtsas en verklighet känns lite så här, jaha, okej då. Det är sant. Fast alltså, på andra sidan, just när jag ska visa det här, så kan jag. Men jag liksom, men jag tror att man ska inte ställa det på den andra, för då kommer du faktiskt inte kunna söka lika effektivt heller. Så det där med det är en jättespännande fråga. Där någonstans så tänkte jag att det är gapminder är det som jag håller på med just nu. Nu får du dricka ta någonting.